Okej, då ska vi snacka om förhandsmatchen. Det är väl det hårdaste slaget som man kan slå egentligen i pingis. Det man ska tänka på är i förhandsmatchen, det är att man ska försöka börja med att flytta sig, flytta bak högerfoten så man får ett läge och kan använda hela kroppen i smärtan. Man kan ha tyngdavföringen från det bakre till den främre foten. Man börjar med racket en bit bak, har det i axelhöjd och så hoppar man och slår uppifrån och neråt. Uppifrån och neråt. Och sen backar man ut, ny position, uppifrån och neråt. Ja, om vi pratar ren nybörjarträning och lära ut smash, så är en bra metod den här. Att man ställer sig i mitten på långsidan av bordet. Låter ungdomarna ha 5 bollar till exempel. Fickorna eller sidan om sig. Låter dem släppa bollen i ögonhöjd. Och sen slå uppifrån och neråt. Säger här att i och med de står här på sidan av bordet så har de rätt position för smash direkt. Släpp den i ögonhöjd och så vrid hela kroppen. Flytta tyngden från det högra till det vänstra benet och få med hela kroppen. Uppifrån och ner. Måste man inte alltid bara gå på kraft från sidan, utan man kan göra den klassiska yxan när man kommer liksom höger om bollen och slår ner så blir det liksom underskruv. Finns det givetvis risk med detta, om det inte blir bra så kan motståndaren få läge att lupa föran, men om det blir bra så är det jobbigt för att hamna 4 hagar bort. Så här kan en yxa se ut. Pingis är toppen, häftig som vapen.